På film så brukar ju nästan alltid den som blivit mobbad göra någon form av revansch eller åtminstone göra upp med sitt förflutna. Och Henrik blev mobbad under hela sin skolgång. Nu i vuxen ålder har han satt upp en teaterföreställning om sina erfarenheter. Jag vet inte. Den första tanken som dyker upp i era huvuden när ni ser den här killen är det spöa! Jo, men vad skönt på riktigt att få säga något till honom så att han blir ledsen. Tant! Fy fan vad ful du är! Det här är jag. I sjuan. På den här bilden är jag 13 år gammal och försöker se rolig, intelligent och intressant ut. Det har gått nästan 18 år sedan den här bilden togs nu. Vi är samma kille. Han heter också Henrik Ståhl. Jag mår bra idag. Jag mår väldigt bra. Det gjorde inte han. Han blev mobbad. Vid olika tillfällen under hela min skoltid, alltså från 1 till 9, så har alltså mina föräldrar tagit tag i situationen. De har alltså gått till skolan och sagt Henrik mår dåligt, vi måste göra någonting åt det här. Och då har de i första hand gått till mobbarnas familjer och mobbarnas föräldrar. Så jag har suttit på möten och så här med min mobbare, en kille som var dum, och så hans familj, hans farsa och min familj liksom. Och druckit kaffe och pratat om det. Men vad gav det då? Ja, det som hände var att, att han sa, ja, har du något att säga nu till Henrik då? Hans farsa sa, har du något att säga till Henrik nu eller? Ja, förlåt. Och då säger jag, ja visst, absolut. Det som hände där runt vårt köksbord där i Hökviken, det hade ju ingenting med verkligheten att göra. Vi satt ju där och spelade upp ett spel allihop. Mamma, pappa och hans farsa och han själv och jag. Vi spelade upp förlåtelsespelet. Det påverkar inte verkligheten. Jag vill vara annorlunda. Jag vill vara speciell. Jag vill att människor ska titta på mig och tänka, där går Henrik Ståhl, en speciell person. Jag kom till skolan iförd en brun tantbasker. Jag bar den som ett vapen. Ett vapen som skulle visa allihop vem jag var. En rolig, intelligent, intressant och snygg kille. Och det här är år 1990. På den här tiden gick alla omkring och såg ut som raggare. Så att komma med en basker, det förstår jag, det var dödsstraff på det. Det är första dagen i nian. Jag kommer in med min basker och någonting känns väldigt fel inne i kroppen och själen på alla. Men ingen vet vad. Shit, det är något som är fel. Vad är det som är fel? Har de målat om? Nej, det är säkert ingen fara. Det är säkert bara någonting med schemat. Det går en människa omkring med en baske på huvudet. Jag skulle vilja vara annorlunda och speciell när jag började nian. Och morsan hakar på. Så hon köpte en baske, den här bruna som jag har i föreställningen. Och, är det samma baske? Mm. Det är den du hade i skolan? Mm. Det är det. Och grejen är att jag hade ju aldrig gått så. Det var ju inte bara för att jag ville sticka ut, utan jag ville ju att de skulle tycka jag var fin. Så var det ju. I början, det är därför jag menar att det här med kamplustan kanske kom sen. För jag kom dit och var livrädd. Och de andra töntarna sa, ta det där, du kommer döda oss allihop, kommer jag ihåg att någon sa. Eller något sånt i den stilen. Fattar du inte, vi kommer ju allihopa att få lida för det här. Var inte så egoistisk liksom, ta av den, är du sjuk i huvudet, vill du dö? Liksom. Och så kom jag ihåg att jag kom in i klassrummet och så sa Johan, men gå och dö Henke. Men gå och dö Henke! Första varningen. Redan första rasten försökte man spola ner den här basken i en toalett. Man gjorde allting för att bli av med den här basken. Allting, man försökte lura av med den, slå bort den, skrika bort den. Och den blev nedspolad i toaletter, uppslängd i träd, nedgrävd i snövallar. Utsatt för alla typer av förnedring och misshandel du kan tänka dig. Men varje dag när jag gick hem från skolan, konstigt nog, så satt herr Basker alltid här på mitt huvud. Igen. Så
så kommer jag ihåg att när det var som jobbigast där i basketkampen så frågade min mamma mig, skulle du vilja byta skola? Och då var det som att jag hade kommit fram till, det måste jag ha gjort, för jag kommer ihåg att jag sa nej, det är ju, varför ska jag byta? Det är de som, det är inte, jag har inte gjort något fel. Så att på något sätt, jag minns ju inte hur jag tänkte, men på något sätt måste jag ha kommit fram till där någonstans att jag är värd någonting. Alltså. Och nu händer någonting intressant. Från att ha varit en osynlig tönt som någon drog in i ett hörn och spöa i tysthet utan att någon visste om någonting, så blev jag nu en skitberömd liten tönt. Jag kunde gå genom korridoren så här. Och efter mig, 7 pers. Kom med i jakten! Jag var kändis. Jag var en kändis. Det var ingen som inte visste vem jag var nu. Tönten med basken, det var jag. Och jag hade aldrig fått så mycket stryk. Jag hade blivit så hatad, men jag var berömd. Och det blev ännu tydligare för mig nu att det här faktiskt var ett krig på riktigt som jag skulle vinna. Ingen ska få ta med den här basken, hör ni det? Hör ni det? Jag ska på med den jämt till och med på gympan! En annan gång så går jag genom korridoren och det kommer fram en kille och han säger Henke, kom. Nej, jag ska inte slå dig, kom. Du, vi är några stycken som tycker att du är jävligt cool, men säg inte det till någon nu, för fan! Säg det igen. Jag var cool. Nej, jag var cool. Nästan borta. Fast det är klart att ni, om ni tittar här så ser ni att det syns ju faktiskt fortfarande att det står tönt där. Det går inte att sudda ut. Inte så lätt i alla fall. Henrik klarade ju att ta sig vidare liksom, efter att ha blivit mobbad och stå upp för sig själv. Och det kanske inte är så lätt. Kanske inte alla klarar. Hur tror ni att man kan komma vidare efter att ha blivit mobbad? Säger du, Rebecka? Man måste ju prata med någon. Att ha varit en speciell person hela hans uppväxt. Och sen, det är ju inte någonting som, vid 18 så blir man vuxen, så kan man lägga, det är ju någonting som, man är ju ändå alltid samma människa som han sa. Ja, det är ju samma person. Det är ju inte någonting som kommer växa bort. Det blir ju som en skada liksom. Ser du, Algot? Hur tror du man kan komma vidare? Det är nog väldigt svårt. Det krävs nog mycket styrka, men man behöver schyssta människor runt omkring sig liksom, som kan försöka bygga upp ens självförtroende igen. Liksom. Mm. Men det här med basken då, det verkade ju funka väldigt bra för Henrik. Ja, alltså grejen är, han vågade ju sticka ut, han vågade vara annorlunda. Han brydde sig inte dugg om vad andra sa. Han, som han sa, den satt alltid på hans huvud när han gick hem. Och han kom alltid tillbaka med den. Och då visade han på ett sätt att jag skiter i vad ni tycker, jag är mig själv. Jag gör inget fel. Och på ett sätt så insåg väl folk det, och till slut kommer de fram till honom och sa att han är cool. Mm. Han vågar, han bryr sig inte.